Idag har vi tagit första spadtaget för Näsby slottsområdet. 60% av all mark har ju kommunen fått över ifrån byggherren. Och sedan så kommer det byggas vård- och omsorgsboende, trygghetsboende och bostäder. Men det allra bästa med det här projektet är att Näsby slott har ju blivit levande igen för alla täbybor. Ja, det nya är ju både att vi bevarar de stora natur- och kulturvärdena på den här platsen. Slottet, barockträdgården, Lindalena, vårt byggnadsminne. Men också de stora grönområdena som finns här som många täbybor älskar att uppleva. Men det som tillförs är ju också möjligheten till att komma hit och finna nya aktiviteter. Det som jag tycker är extremt bra och roligt, det är ju att det här kulturminnet Näsby slott har ju renoverats och blivit tillgängligt för allmänheten. Och att slottets restaurang har utvecklats så att alla kan komma hit och äta. Det är inte ett stängt slott utan det blir ett öppet slott som välkomnar alla täbybor.